eliminate the terrorists. Assim, abre, dele tapete. Jo, där uppe ventilen är öppen. Ja, vänta lite. Alldeles strax. Hello, Charlie. What is up? Yo. Oh. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Armor up. Vill ha täcke? Ja, jag kommer. Man, jag ser ju han. Spotted by hostiles, fall back. One friendly operator remaining. Friendly victorious. Hostiles eliminated. Charlie. Oh. Locate the biohazard container. Well done. Biohazard container located. Skojar du eller? Op 4 last stop standing. Secure the container. Op 4 eliminated. What is supposed to do? We need to protect the biohazard container. Secure the room. Op 4 drone has located the biohazard container. From securing the biohazard container. Mission failed. All friendlies were eliminated. Ja. Går det? Ja, går väl bra. Hon sitter upp lite nu, pratar lite mer och så. Ja. Hur går det för dig då? Jo, jag får hålla, göra någonting. Jag sitter och spelar nu för hon håller på pippis. Mm. Okej, ja, men jag kommer hem sen på lunchen. Nej, men du kan gå och äta. Find the biohazard container location. Kommer du inte... Ja, fast det kan inte så snabbt att gå här ut och käka lunch. Nej, men Ivana, det spelar ingen roll just nu. Alltså det, ja. Alltså nu är hon lugn. Hon är inte, kräks ju inte eller någonting. Och så länge nu har jag lite mat och så länge jag dricker lite kaffe och sånt. Så det löser det. Det är inte så ofta du är ute med alla tjejer och käkar ändå, eller? Ja, men nu får du min tillåtelse. Mm, gör det. Ja. Ja. Ja, det är lugnt. Ja. Mm. Puss, puss. Hej, hej. Fan överlevde han det då? Det sög. Såg han inte honom? Åh, tråkigt. Dobra, molim te. To protect the biohazard container. Secure the room. Op 4 located the biohazard container. Op 4 drone has located the biohazard container. One friendly remaining. Op 4, last operator standing. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Find the biohazard container location. Well done. Biohazard container located. friendly operator remaining. We need to protect the biohazard container. Secure the room. Stop worrying. Locate the biohazard container. Well done. Biohazard container located. Insertion. 5 seconds before insertion. Biohazard container located. Proceed to its location. Official gubbe. Tjena. Åh. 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 Allt bra med dig? Fucking Q. Kom igen nu. Oh my god. Kom igen. Ja, ja, nej, det jävla flygplanet. Jag hatar det här flygplanet. Vad värsta banan. locate the biohazard container. Well done. Biohazard container located. Seconds. 5 seconds to insertion. Proceed to biohazard container location. Är det nere i... Nej, fan är det cargo? Han låg i fan. Fan sköt inte han då? Såg han foten eller? Knappt. Ah. Det sög ju. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Op 4 drone located the biohazard container. deployed and ready to go. You will be detected if you remain in this area. You've been spotted by hostiles. Fall back. Is that aiming there? Op 4, last option. Nest, ready to knock up. My toxic day. Hur? Jag fick chockan så du var död. Tja. Friendly last operator standing. Stoppa i lite riskokar. Har du köpt en sån? Jajamän. Det är fan bra att ha. Ja, så jävligt. All friendlies were eliminated. Det är väl att det blir en hel del ris nu så. Det är inte så dyrt heller. Nej. Och så står jag och håller värmen inne och skiten är klar. Jag säger ju det. Jag borde ju granna med vietnames. Det var ju bästa jag gjort. Jag köpte ju inte så här basmat på hur länge som helst. Jag gick ju bara över till honom och tog ett par skor. Kan du kolla nu? Nu streamar jag till YouTube också. Får man göra det? Får du väl? Det är inte så att jag tjänar något på det. Nej. Men det är ändå partner. Nej, jag är... Ja, vad är det heter? Men det störda är ju att YouTube stödjer ju så mycket högre bitrate. Om Google presumerar så på det här. Du måste ja, men det är bara att googla YouTube och så MrBadgerSWE. Eller hur gör jag för att se? Nej, du ska kunna trycka där så ska det stå live eller något sånt. No live nu. Där var det inte live nu. 7. Ja, så helvete vad mycket bättre kvalitet var på YouTube. Det är så, eller hur? Men jag vet inte om de har bättre kompilering också. Jag vet inte, eller om det är OBS som gör det. Jag vet inte. Så att YouTube nyss började med video. Nej, de var ju grät utan. Så är det, så är det. Tjena hype. Hela upplägget på Twitch är ju mer gjort för gaming. Jag vet inte, där ligger ju YouTube lite bakom. Browsa game YouTube, ja, men då kommer jag direkt till Rainbows så jag kan se någonting annat. Nej, det är ju det, den viewen är inte lika bra som på... Ja, det är som en... Visa alla spel, jag får bara se ett spel jag prenumererar på. Det är riktigt bra. Men det blir ju så, när det är så pass lite folk så driver det så att det är högtryck på den här sidan. Man skriver ju mer fler folk som börjar streama på YouTube, men mer tid lägger de på att förbättra den sidan också, skulle jag säga. Ja, men alltså, jag vet inte, de har ju fått över, visst, de har ju rekryterat vissa streamers. YouTube alltså. Ja, ja. Åh, vad besat det är. Jag fattar inte varför jag satt dubbelpika. Ja, du kan nog ansluta på Discord-hype. Alltså, det finns en knapp samling, en knapp rekommenderas och en trender och så visa alla. När jag klickar på visa alla, då får jag se samling. Det är inte optimerat, det här är. Det är fan typ sämst i världen. Där, på live. Oh, det är ju snabbt lättare med en ögonblick att se vilka spelare som streamas på. Ja, vad som händer. Det är något typ en. Det är massa sådana grejer liksom. Som är viktigt egentligen. Eller, som inte är viktigt men som vi bryr oss om. Ja, men Twitch har gått på 4 år också. 5 år. Mm. Hör du mig? Tja, hype. Hör du mig? Ja, jajamän. Mm. Nu har jag åter